Hej, Ella här. För några veckor sedan så bestämde jag mig för en sak. Jag bestämde mig för att jag skulle sluta tycka saker är pinsamt. Jag skulle sluta bry mig så mycket om vad folk tänker och tycker om mig. Och jag skulle börja vara mig själv. 100% i alla situationer. Jag ska inte vara rädd för att gå fram till en främling på stan. Jag ska inte vara rädd för att, shit, oj vad pinsamt det var. Att jag råkade snubbla till lite där på gatan. Jag ska inte bry mig om någon annan tycker att min tröja kanske inte var så himla snygg. Om jag själv tycker att den faktiskt är snygg. För egentligen, vem är det som har bestämt att man ska bry sig så himla mycket om vad andra tycker och tänker? Och speciellt när det är saker som egentligen inte ens gäller dem. Och vem är det som har bestämt att det är pinsamt att snubbla till på gatan? Jag i alla fall kommer fram till att jag bryr mig inte längre. Och missförstå inte som att jag inte bryr mig om någonting. För jag bryr mig precis lika mycket om att vara snäll mot människor, göra det jag ska, hjälpa folk. Jag bara slutar bry mig när det är sånt som jag inte kan påverka. För man kan inte hjälpa att man ramlar. Man kan inte hjälpa att man inte vet var man är och behöver fråga någon om vägen. Och är det inte bättre då att skoja till det lite än att gömma sig i sig själv och gå vilse? För du är den du är och du kan inte hjälpa det. Och ingen annan ska få tala om för dig att du inte duger. Och ingen annan ska tala om för dig att någonting du gör är pinsamt. Så länge du själv är stolt över det. Jag har också slutat tycka att personer i min närhet är pinsamma. Det är ju väldigt vanligt att tycka att ens föräldrar är pinsamma. Men egentligen, varför? De är de och jag är jag. Jag kan inte rå för att min mamma är som hon är. Och säger en hel del pinsamma saker på vägen. För att hon är hon. Och det vet de andra personerna också. Det är ingenting med dig att göra. Så att mitt råd till dig är, sluta bry dig så otroligt mycket om vad andra tänker och tycker. Och var dig själv fullt ut. För att, som man brukar säga, man lever bara en gång. Och varför inte göra det till det bästa? Sen tänkte jag även passa på att gratulera alla studenter. Bra jobbat. Och sen tänkte jag även passa på att fråga vilka som ska till DreamHack i helgen. För att jag ska dit. Det kanske i och för sig är lite fel målgrupp på den här videon. Men ja. Om du ser den och ska till DreamHack så kommentera. Och sen vill jag även passa på att önska alla andra ett jättetrevligt sommarlov. Men glöm inte att hålla utkik på min kanal för att förhoppningsvis kommer det komma upp klipp i alla fall. Och för att inte missa, glöm inte att prenumerera. Ha det så jättebra. Och fortsätt ställa frågor till min ask. Hejdå!